Det är bra. Nu så. Nu är vi på nästa programpunkt. Yes. Vi går tvära kast från isterband till transporter. Mm. Och utan transporter stannar Sverige, världen. Ja, utan transporter inget isterband. Varsågod. Bara en sån sak. Kör. Ja, vi ska alltså prata om transportsektorns vara eller inte vara, eller framförallt vara post-corona. Och det är en fråga med väldigt, väldigt många bottnar. Och just därför känns det synnerligen bekvämt ändå att ha en så pass professionell och trygg laguppställning. Tina Torssell, samhällspolitisk chef för Transportföretagen. Mats Hedenström, näringspolitisk chef för Svensk Handel. Arne Andersson ska vara med oss på länk ifrån Stockholm om allting har fungerat, om tekniken är med oss. Och så även Fredrik Svedberg, vd för Logtrade med säte i Sverige och USA. Länk ifrån Skåne. Senare, jag glömde säga att Arne Andersson är alltså e-commerce advisor på Postnord i Stockholm. Sen så ska David Ling och Tobias Andersson ge oss ett politiskt perspektiv i slutet av den här programpunkten. Men först framtidsspaning och kloka ord utlovas ifrån idel, ädel, kunskapsadel. Och som sagt, Tina Torssell, frågeställning med väldigt, väldigt många bottnar. Vad kan vi förvänta oss efter den här krisen enligt din mening? Ja, det första vi behöver göra efter krisen tror jag är ju att överhuvudtaget identifiera vad har vi varit med om. Transportnäringen för oss har varit oerhört dramatiskt. Det började ju med total kollaps för persontransporter. Det vet alla hur det gick med flyg och bussar. Vi tappade 80% av vår vanliga verksamhet. När det gäller godstransporter var det också ganska dramatiskt. Mer rörigt sjuktal, ett tapp på kanske 25-30%. Men när man har det här klart för sig och sen blickar framåt, vad kan man då lära sig? Jag tror att vi behöver, ett par saker har vi lärt oss. Vi har lärt oss att vi behöver hantera två kriser. Coronakrisen kommer vi uppenbarligen att leva med ett tag, och vi befann oss i en klimatkris. De här två kriserna behöver hanteras parallellt. Det är ju en utmaning att hantera. Men sen tänker jag också att vi har lärt oss att vi faktiskt, vi som människor i det här samhället, vi eftersträvar ett ganska transporttätt samhälle. Det är transporter som vi saknar i den här tiderna. Det är att möta människor och att handla och uppleva olika saker. Så transport, hur vi får ett klimatsmart transporttätt samhälle, det tror jag vi behöver fundera mycket på. Mm. Jag utlovar ju framtidsspaning, men låt oss ändå backa bandet en liten stund och se egentligen hur vi har stått rustat inför den här infarkten, inför den här krisen. Hur tycker du att Sverige var berett? Ja, transportnäringen, jag tänker att jag utgår från transportnäringen där jag har min bas och min kompetens. Jag tänker att när det gäller godstransporter så var vi ganska väl rustade. Det är lätt att tänka transport och lastbil, men det som är liksom finmekaniken i det där, det är ju logistikkedjor och planeringshorisonter. De blev ju skakade när logistikkedjor bröts. Men på det stora hela tycker jag att transportnäringen var på benen ganska snabbt. Det är klart att det var dramatiskt de här första veckorna i mitten på mars, men sen var vi på benen ganska snabbt. Och det som föll i samhället, det var ju inte precis transporterna. Det handlade ju om kanske inköp eller sådär. Så det tycker jag att vi var väl rustade. Persontransporter var väl kanske svårare. Och det tror jag berodde på att det var ju en omedelbar beteendeförändring hos människor. Som gjorde det svårt, som gjorde det knepigt. Så vad ska jag säga? Vilket betyg? Men en trea tycker jag nog ändå. Digitaliseringen har vi också pratat om, och digitalisering är ju ett begrepp som inte är så här smalt, det är så här brett. Har vi påskyndat den, eller vad har vi gjort egentligen med den? Har vi anammat den? Ja, digitalisering, precis som du säger, det är ju ett oerhört brett begrepp, och just i transportnäringen så är ju, vi är ju väldigt digitaliserade i allt, från våra färdskrivare och nästa generations färdskrivare, självkörande fordon eller autonoma fordon, och vi är ju väldigt långt fram i digitaliseringen, så att jag kan tänka att för på det sättet, den utvecklingen kanske inte precis har accelererat väldigt högt de senaste 3 månaderna. Men digitaliseringen har ju, vad gäller beteende, människor har blivit människor, kunder, konsumenter har blivit mer digitaliserade. Vi har ju sett en ökande e-handel. Så att det är klart att digitaliseringen har spelat en viktig roll under krisen, det tycker jag. E-handel, och ser att Mats Hedenström växer ungefär 20 centimeter, för det här är nämligen ditt ämne. Vi har ju alltså nått in i en situation där vi har en ny generation som har anammat det här med e-handel, nämligen den äldre generationen.
Samtidigt så har det också inneburit vissa utmaningar. Självklart, den har ökat 200%. Kundserviceärendena har ökat med 400%. Vad händer post-corona där? Kommer vi få behålla det här segmentet eller har de tyckt att nej, det här var ingenting för oss, vi går tillbaka till det manuella och betalar med kronor och ören? Nej, men jag tror det kommer variera lite grann. För det första så tror jag att det finns en allmän längtan hos oss alla att vi faktiskt ska kunna mötas igen under mer normala omständigheter. Så det är klart att vi kommer säkerligen se att kunderna återvänder till fysiska butiker. Men det är klart att det här har ju nog blivit något av ett genombrott för handeln av mat på nätet. Och det är också där den lite äldre målgruppen kommer in i ett läge där man skulle så att säga skydda och inte vara ute i samhället. Det är naturligtvis lite inkörningsutmaningar som har gjort att kundtjänsterna har ökat. Det var väl ganska väntat. Det här har ju alltid sen fungerat väldigt väl. Jag är inne på samma linje som Tina där. Om vi backar bandet 10 år. Om det här hade hänt då, när vi inte hade det här utvecklade möjligheten att kunna handla digitalt, då hade förmodligen krisen slagit hårdare än vad den nu gjorde. Men det är klart att det har förändrat radikalt. Jag menar, vi har ju tappat, inte på samma sätt som transportnäringen, men handeln har ju också tappat galet mycket, framförallt initialt. Sen har det ju skett en viss återhämtning och dagligvarusida, apotek och sånt där har gått rätt bra. Men det är klart att e-handelns ökning kommer säkerligen inte fortsätta skena i samma takt som man gjort under coronakrisen. Men ett hack uppåt i andelen kunder som handlar på nätet, tror jag. Men då finns det en leveransdel där som jag tror är jätteviktig. Och den kommer ju vi behöva jobba gemensamt med. Och det är ju att vi har ju vant oss vid att vi handlar billigare. Vi får det snabbare. Och vi kan i princip låta bli att betala för frakten. Och skickar vi tillbaka, då behöver vi inte heller betala som konsumenter. Det håller ju inte över tid. Och det är klart att det var ju utmaningar i början. Jag är inte säker på att man är lika pigg på att handla mjölk över tid om det är så på nätet. Och man behöver tala om 5 dagar i förväg hur mycket man vill ha. Fullt förståeliga utmaningar förstås när det exploderade, men det här kommer vi att jobba med. Men detta är också ett regionalt problem, för jag bor ju underbara i Jönköping. Jag bor i Sveriges mitt där allting fungerar. Det kanske inte fungerar lika bra i storstäderna, nu tänker jag då på Stockholm, Göteborg, Malmö. Där i ligger ju framförallt det kanske största utmaningen att anamma och verkligen få in just det tänket som du efterlyser. Har du några patentsvar på hur man löser en sån problem? Ja, men det tror jag inte att ni är lika bortskämda som vi är. Vi är ju bortskämda med att vi har allting på liksom allmänhetsavstånd. Ja, men vi är bortskämda för allting fungerar. Ja, absolut. Och det är klart att coronakrisen har ju den mån man ska göra regionala skillnader, så har ju Stockholm tyvärr då varit ledande i detta. Och är ju fortfarande så att det är liksom en slags nästan trendigt att inte gå till jobbet. Det kan vi ju diskutera en annan gång, men en väldigt märklig inställning det här att man kan göra väldigt mycket men man kommer inte till jobbet. Men hur som haver så tror jag att vi kan lära oss av att vi måste någonstans, man kan inte ha allt ihop. Och det gäller ju dels våra medlemmar i handelsföretagen, men inte minst vi som konsumenter måste ju fundera. Vad är det vi prioriterar? Och vad är rimligt att åstadkomma? Det är klart att fri frakt och fri returrätt håller ju inte. Inte minst av klimatskäl. Dessutom är ju många av e-handelsföretagen inga lönsamhetsmaskiner direkt. Snart ska Arne då presentera siffror utifrån deras e-barometer i Postnords. Utan att ta död på den genom att presentera för många siffror. Men när du läste den, när du tog del av den. Var du överraskad över att det skulle vara en sån stor skillnad mellan maj 19 och maj 20? Både ja och nej. Vi hade ju en liten förvarning när vi tittade på våra siffror och såg att den totala nedgången i handeln inte var lika stor som vi hade befarat. För vi såg ju framför oss att i princip 11 mars på kvällen när det här 500 personers beslutet kom från regeringen så dog all handel som inte var absolut nödvändig. Men det var ju så att det styrde över, inte kompenserade fullt ut, men nej, inte helt förvånad. Det intressanta blir ju nu, kan man hålla i de här siffrorna över tid? Inte fullt ut, det tror jag inte, men det är klart att ett hack uppåt i kurvan, absolut. Arne får väl guida oss igenom detta. Arne, nu vänder jag mot dig, du är med på länk. Din spontana kommentar, du har lyssnat på Tina, du har lyssnat på Mats. Men låt oss ändå bena i de siffrorna som du presenterade igår. Hur den här skillnaden nu, hur stor var den och är du själv överraskad mellan maj 19 och maj 20? Nej, inte så förbastat överraskad är jag väl inte. Och jag håller helt med Mats där att det är ett hack uppåt i kurvan. Och min kollega Carl Fredrik Teder också som ansvarig för e-barometern pratar om ett skutt uppåt. Vi kommer ju inte att se det här otroliga skuttet hela tiden. Men vi går upp på en ny nivå. Och sen kommer vi fortsatt sen när det lugnar ner sig så vill vi naturligtvis ut och handla i de fysiska affärerna. De fysiska butikerna kommer ju inte att dö. Men det är en otrolig
transformation över till det digitala. Och jag skulle också kommentera Tina lite grann där med den fråga du ställde till Tina om digitaliseringen. Vi ser ju att det har ett otroligt tryck på att digitalisera logistiken. Och att det är en enorm innovationskraft, och jag tror Fredrik kommer att komma in mer på det också här. Jag var med på ett webbinar igår när vi pratade om QR-koder för returer exempelvis. Att effektivisera returerna, att få bort lablar ur kartongerna och sådana saker. Att kunna just digitalisera returer. Och det är ju också en effekt av corona och också det här med klimatsmart och hållbarhet. Att det kommer ju inte heller, och det har kanske kommit lite grann ner i prioritering just nu. Men efter det här så kommer vi att se ett stort tryck även på den biten. Vad förväntar du dig av den närmsta tiden? Hur, alltså vilka banor måste ni tänka med tanke på att den, så att säga, den ökningen har ju trots allt varit explosionsartad? Ja, det har ju varit en enorm och är en stor omställning för oss nu när vi ser att business to business har minskat ganska rejält och business to consumer då går upp så här otroligt kraftigt, så har vi fått lov att allokera om våra resurser från just när vi ser att hemleveranser exempelvis ökar explosionsartat, men att ta resurser då där vi normalt sett kör ut till företag och sådana bitar och till butiker med butiksdistribution till att nu leverera hem till människor. Så det är en utmaning också för hela vår bransch. Hur ser mönstret ut? Bara en parentesfråga, men jag måste ändå ställa den. Hur ser mönstret ut? Är det kvinnor eller är det män som har anammat den här nya tiden bättre och mer än någon annan? Ja, det är så generellt att kvinnor handlar mer på nätet. Och det ser vi också i e-barometern nu. Att kvinnorna, om man säger, leder före männen när det gäller att handla. Så att, men männen handlar ju också. Det beror lite grann på vilka kategorier. Om man säger att det är fler kvinnor som köper läppstift än män, så är läppstiftet ganska mycket billigare. Men tittar vi på, kanske männen går ut och köper tv-apparaten, vilket är ett ganska stort orderbelopp. Så det är lite grann, man får lov att tänka till lite grann och titta både på frekvens och på köpbelopp eller på orderbelopp när man mäter och gör statistik på det här. Mm. Finns det några varor som du tycker sticker ut som kanske till och med är överraskande att man beställer via nätet? Det som mer att jag blir lite glad att se i majrapporten då att mode, kläder och skor, att den kategorin har gått, är på topp igen före skönhet hälsa då. Att vi såg en tillbakagång efter inledningsvis när vi köpte väldigt mycket apoteksvaror. Så den tycker jag är intressant. Sen tycker jag heminredningar. Byggsidan tror jag kommer att kunna, måste nog också utvecklas mycket mer nu när de ser hur mycket vi köper när det gäller byggvaror överhuvudtaget. Innan vi släpper in Fredrik Svedberg så vill jag egentligen bara lyfta fram en sak, för jag vet att Svensk Handel och Mats här har ju framfört en viss kritik om att ni nu i julhandeln ska öka priset på kolle med ungefär 4 kronor, och ni skyller på julhandel. Det finns de som menar att ni skyller på att det egentligen är corona, eller om det var tvärtom. Mats, är det någonting som du vill säga på den frågan innan jag skickar över den till Arne? Det är ju inte Arne som har satt priserna, ska vi vara ärliga och säga. Vi hänger inte Arne, vi gör inte det. Det är klart att om man har en så pass dominerande ställning som PostNord har och det läge som hela landet och inte minst näringslivet befinner sig i, så är det ju väldigt tveksamt. Det är redan idag mycket dyrare att skicka ett paket från Stockholm till Berlin än tvärtom, och det är inte rimligt. Nej, Arne, är det som så att den situationen som råder, ska den egentligen innebära en merkostnad för konsumenten? Mats pratar ju om fri frakt och fri retur, men jag tror att det är en helt annan panel så vi får diskutera den här frågan. Jag vill också kommentera Black Friday. Jag tror nu vi ser nu ändå att vi ser en förflyttning av att vi handlar mer på nätet än i fysisk butik. Och det kommer definitivt att fortsätta även tidigare. Och jag tror helt egen åsikt att Black Friday i år kommer att vara explosionsartad ökning jämfört med vad vi har sett de tidigare åren. Och det, då krävs det, eftersom det är otroligt svårt att få tag på både fordon och chaufförer under den här tiden. Så att därav så tar vi ut den här avgiften under en begränsad period då, för att kunna möjliggöra en bra köpupplevelse för konsumenten även under den perioden.
Fredrik Sveberg, du har ena foten i Sverige och den andra i USA. Nu har du varit hemma i Sverige 15 veckor. Och i vårt samtal inför det här seminariet så var det ett par saker som jag gjorde och noterade faktiskt med versaler. Bland annat det här att du efterlyser att vi ska använda och framförallt lära oss att maximera vår infrastruktur. Det låter väldigt enkelt. Är det lika enkelt? Nej, du har redan gjort det. Så att det är det ju naturligtvis inte. Vad jag menar med detta är att hållbarhet handlar om återanvändning av något du inte har. Ska vi rädda maten? Ska vi sluta slänga den? Ska vi spara på energi? Ska vi använda energin till fler saker parallellt? Och samma sak handlar om att flytta produkter i den logistiska kedjan. Om någon ändå flyttar sig, varför kan man inte använda den resursen till att flytta något mer? Går du till skolan tar du med något, går du hem från skolan tar du med något och så vidare och så vidare. Kan man få det att fungera i ett samhälle? Och det här blir väldigt mycket first och last mile naturligtvis, men det är ju tillbaka till vad vi kallar för the smart village, eller tillbaka till Bullerbyn, men med teknik i molnet som gör mig lika smart som att jag hade bott på Manhattan, så behöver vi inte fortsätta den diskussionen. Så det är väl där någonstans vi har resonemanget. Jag skulle också bara vilja kommentera tidigare inlägg här att när krisen är över, jag utgår inte från att krisen är över i vår utveckling. När det blir som innan, vi tror inte någonting blir som innan. Utan vi tror att den här krisen kommer inte vara över. Det är början på en kris som förändrar ett samhälle i grunden, som förändrar grundpelarna för samhället. Sen får vi se hur långt man måste dra det. Men nummer två är också att vi får nog börja anpassa oss till en ny typ av samhälle. Vi kanske inte ska transportera saker till Berlin även om det är billigare. Utan vi kanske ska börja titta på att få en hållbarhet i vårt närområde istället och ta chansen på det nu. Den andra reflektionen vi har gjort är att det går alldeles utmärkt att leva i ett samhälle där vi har medborgarlön. Ja, i samtalen vi hade så sa du också att USA är på väg att bli som Sverige och att Sverige är på väg att bli som USA. Vad ska vi lära oss av dem och vice versa? Ja, då vill jag exkludera de speciella händelser som är nu så att inte det blir ihopmixat på något sätt här, för att det var innan det som vi gjorde den analysen. Men om vi tittar på grunden, det som har hänt nu i den uppkomna situationen, så har svenskarna lärt sig att det är okej att beställa färdig mat och värma hemma och äta och på det sättet hålla igång en professionell produktion av maträtter. Och i USA har man för första gången packat upp sina kastruller och börjat laga mat. Det är väl egentligen den här stora förändringen som sker mellan två kulturer, där den ena kulturen har byggt på att jag åker runt och köper tjänster inklusive färdig mat och äta. Den andra kulturen bygger på I do it myself. Vi har ju ändå uppfunnit IKEA där vi skruvar själva. De här två byts nu, och vår analys är att de byts för att vi alla sitter i samma kris. Vi delar alla samma situation, lockdown eller inte, och vi lär då av varandra. Och på något sätt så blir den här nu en kombination av handla nära, köpa tjänster för att hålla igång ett samhälle parallellt. Och då får vi en förskjutning på båda hållen. Efter dina 15 veckor här i Sverige, med tanke på att du egentligen skulle ha varit i USA, hur tycker du att vi har hanterat den situationen som råder? Det vill jag inte kommentera, men jag har varit inlåst i 15 veckor och inte gått utanför tomten. Så att jag har väl haft min egen inställning till risken. Men du måste ju ändå haft en omvärldsbevakning om du ska summera den. Jag har varit inlåst i 15 veckor och inte gått ut. Du, mikrofieringen fråga. Jag vet inte om den omvärldsbevakningen räcker, och jag har skällt på min son för att han har umgåtts med sina studenter. Och det är klart att han ska få göra det och så vidare, men jag har personligen varit inlåst. Du, en fråga som jag verkligen vill att vi även ska plocka upp här inne i studion, inne på Älmjärdalen. Det är det här att vi pratar mikrofiering, alltså små insatser tillsammans växer då till större effekter. Och du var ju snuddare egentligen vid det första svaret. Men jag vill ändå att du utvecklar det, för jag tycker det lät väldigt, väldigt spännande. Alltså hela samhället idag, om man tittar på utvecklingen motsvarande det som hände på internet i början på 90-talet, som vi nu tycker är det här amazing stuff som gör att vi kan klara en sån här kris och börja handla hemma. Vi ser nu samma sak i den fysiska världen, att en stor bilfabrik kommer inte längre att vara lika relevant när man snart kan 3D-printa en bil i sitt eget garage, om vi drar det till ytterligheten. Vi kommer snart också se att man 3D-printar mat. Det är det exempelvis
de här hamburgarna som egentligen är grönsaker men smakar som kött. Det är så att säga nutration som är 3D-printad via en fermenteringsprocess. Så snart kommer vi kunna göra det också. Och kombinationen av allt detta gör att vi behöver inte ha någon storskalighet eller samla saker i stora, på stora platser. Det fyller inte längre någon funktion. Utan metodsamhället som vi kallar det flyttar ut den här kapaciteten i ditt hem eller i ditt närområde eller i den här byn då. Så att en enskild bagare i en by blir kopplad till 1 miljard bagare runt jordklotet om det nu finns. Och tillsammans blir de smarta som ett stort företag tidigare kanske var det enda som hade chansen att vara. Nu blir det demokratiserat och spritt. Precis som internet gjorde en gång i tiden med informationen. Men nu gör vi det med alla fysiska varor och allt vi producerar och ska äta. Och det här drar också kostnaderna ner till noll. Så att därför ska vi också vänja oss vid det här med medborgare. Innan jag släpper en fråga som kommer vara väldigt fri att svara på så vill jag ändå höra kommentarer här från studion. Nu har vi hört en från Palo Alto / Ystad och vi har även då hört Sifferkungen uppe från Postnord. Spontana kommentarer på det som ni har tagit in härifrån, här och nu. Tina först. Ja, jag vill hålla med Fredrik. Det är klart att vi kommer inte återgå. Det gamla normala kommer inte att vara det nya normala. Utan samhället kommer att se helt annorlunda ut. Absolut. Och där vi behöver hantera, det kanske är fel att säga då, två kriser. Men coronautmaningen och klimatutmaningen. Och jag tror att vi kommer att tänka på ett annat sätt. Vi kommer att tänka oss smartare och säkert få saker och ting att samverka på ett nytt sätt. Men det är klart att man tänker så som Fredrik är inne på. Att hur kommer det se ut lång tid framåt i tiden när vi 3D-printar våran nya cykel i garaget. Toppen. Men då vill jag bara informera om att vi kommer fortfarande behöva material levererat med lastbil eller reservdelar till maskinen. Så att transporter kommer att behövas oavsett hur samhället ser ut. Sen ska de förstås vara så smarta och hållbara som möjligt. Jag tror att vi är på väg dit när vi kommer att ha två tankar i huvudet. Men vi kommer inte undan transporterna och det tycker jag är bra. Mats? Nej, men spontant, men jag börjar lite grann med det Arne var inne på. Det är alltid lika roligt att lyssna på Arne eftersom han är kunnigare än de flesta och uttrycker det roligare och bättre än de flesta. Men jag tror att det är en nyckelfråga, oavsett om vi pratar om liksom prishöjningar eller inte på snortjänster, det är ju att vi verkar på en global marknad. Och att konkurrensneutraliteten måste finnas där. Det är ju det, om vi tar våra politiker som ska få diskutera om en stund. Vi kan inte ha speciella svenska regler som missgynnar svenska företag. Det måste vara så att våra företag i Sverige, oavsett om det är inom handel eller andra områden, har en möjlighet att konkurrera på lika villkor. Sen framtidsspaningar, hur samhället ser ut. Ett av de största problemen med hela coronadelen, utan att recensera hur Sverige och andra länder har hanterat det, det är ju just isoleringen och att människor inte har kunnat mötas. Jag tänker varje dag på att jag ska hantera min snart 87-åriga pappa. Jag var liksom cyklade ut till honom häromdagen och liksom hade distansfika och kände så här, åh vad skönt. Förevändningen, gräset behövde klippas. Jag tror inte vi ska underskatta liksom behovet av människors möten med varann. Jag längtar till den dag man kan krama om varann eller ett rejält handslag åtminstone. Det innebär ju inte att vi ska stoppa utvecklingen, men ibland drar vi iväg så att det är ungefär som att vi går från en extrem till en annan. Jag tror inte att samhället över tid kommer vara så galet förändrat, men det är klart att vi kommer lära oss av detta. Vissa beteenden kommer ändras, vi har lite fler teamsmöten, men vi kommer fortfarande att ses förhoppningsvis i Almedalen nästa år med publik. Okej, Almedalen är publik och Älmjödalen digitalt. Det låter som en väldigt bra mix. Men har vi snöat in på det här egentligen nu? Att vi verkligen vill tillbaka till det fysiska mötet. Har vi inte ändå anammat och förstått vitsen med att ha det digitalt också? Både och, skulle jag säga. Det finns vissa saker som är jättebra. Men jag är innerligt trött på att sitta och ha teamsmöten och staplade på varann. Eftersom de är bra för en direkt kommunikation. Om jag pratar med mina medarbetare. Men dialogen, man kan aldrig fånga den här typen av nyanser. Bra substitut om vi inte kan ses. Jag håller med dig. Alltså när det gäller dynamiken så är det en ovärderligt personligt möte på alla sätt och vis. Men å andra sidan, effektiviteten att kunna ha teamsmöten och samla grupper runt om i landet utan att behöva resa. Det är väl ändå någonting som vi ska ta med oss egentligen. Absolut. Framledes. Absolut. Ja, absolut. Ja. Absolut. Och det föranleder egentligen den frågan som jag egentligen då vill att alla ska tänka till på. Och det är att godset kommer ju i framtiden att åka mer än människor. Och är detta ett problem eller är det en självklar utmaning som vi ska välkomna? Tina först. Jag tror att vi har det så redan idag att godset reser mer än människor. Men det kommer bli ännu mer. Absolut. Det kommer att accentueras. Så är det ju. Och det tror jag delvis därför att persontransporter,
det är ju en beteendeförändring vi har framför oss. Det kommer att ta lång tid innan vi reser så som vi gjorde 2019. Den tiden ligger långt fram innan vi reser så mycket. På gott och ont. Mm. Och gott reser mer. Nej, men det jag tänker är ju, och det är också lite som Mats är inne på, nämligen vilka regelverk kommer vi att hamna i när godset reser mer? Det är klart att vi behöver tänka i flera led, men det räcker inte att tänka, utan det behöver finnas regelverk. Då kan ju inte de, och godset är också helt internationellt. Så att det gäller ju nu att vi inte tror att vi i Bullerbyn med goda ambitioner klarar oss väldigt långt att möta hållbarhetsfrågan, utan att de regelverk som sätts upp också blir helt lika globalt, åtminstone på den inre marknaden, samma regelverk. Mm. Så att vi inte lägger på för höga belastningar på svenska företag, för då är det nämligen svenska företag som ryker. Okej, Mats och Fredrik, ni ska få flika in, men jag vill höra någonting från Arne först. Jag vet att du har räckt upp handen och är väldigt ivrig att få fylla i här. Ja, men jag blir också så här, när Mats pratar om det fysiska mötet, jag tror det är otroligt viktigt, och vi ska absolut inte glömma bort våra chaufförer, och vi ska absolut inte heller glömma bort de som står och jobbar i de fysiska butikerna. För de är också en form av leverans. Om det nu är över disk eller i butiken, och en chaufför som kommer hem och knackar på dörren och med ett leende levererar paketen. Vi ska absolut inte glömma bort dem och inte bara prata om abstrakta fyrkantiga paket och lastbilar. Utan människorna är en stor del i hela den här logistikkedjan. Okej, då vänder vi oss då till Mats. Ett sista ord ifrån Ystad när det gäller den här frågan. Fredrik, förlåt. Förlåt Fredrik, sorry. Nej, det gör ingenting. Jag kan bara säga en anekdot. Medan ni pratade så fick jag ett paket från en av Arnes medarbetare. Han stod i hallen och frågade om han skulle lägga det där, för han såg att jag var upptagen. Så bra service från Postnord idag också. Jäkla bra timing. Jag tror att mötena är jätteviktiga, människorna är jätteviktiga. Det här är en servicenäring vi pratar om, och jag tror inte heller på gig economy i sina bästa dåliga former, så som amerikanerna har lyckats införa dem, och matleveranserna tyvärr har lite införts i Sverige nu också. Men jag tror att om vi hjälper varandra och hittar en ny typ av ekonomi som är mer lik den som kanske gig economy eller där vi hjälper varandra som individer kommer fram, och gör det på samma sätt som vi byggde folkhemmet eller den svenska avtalsrörelsen, så tror jag ändå att vi har en exportprodukt på tjänstesidan att sälja. För att det finns länder idag som inte har någon struktur, ska bygga den. Stora delar av Indien, hela afrikanska kontinenten, stora delar av Sydamerika ska nu börja bygga sina strukturer. Där finns stora opportunities för ett land som Sverige, som är vana att exportera, att faktiskt exportera tjänster kring hur man kan bygga sånt här smart från början, hållbart från början, och få en Bullerby i utanför Sao Paulo. Det hade väl varit fantastiskt. Okej, Mats, du får de sista 17 sekunderna och binda ihop detta. Ja, nej, men om jag försöker överföra det här med godset kontra människor för handelns vidkommande, så blir det ju ofrånkomligen e-handel kontra den fysiska handeln. Och jag tror att det vi behöver se i vårt fall till hela handeln och omfattna en form av handel. Jag älskar handel i alldeles former, men jag kan konstatera att de politiska kraven har ju varit hittills mycket mer långtgående på den fysiska handeln, på hållbarhetsområdet exempelvis, än när det gäller e-handeln. Det e-handelsdirektiv som man nu ska jobba om nere i Bryssel under Ygemans ledning från våran sida, det är superviktigt för konkurrensen exempelvis. Så att jag skulle nog säga så här, att här behöver politiken komma ikapp lite grann, så att det är schyssta villkor och lika villkor. Då tackar vi dig. Vi tackar gänget i Stockholm och i Ystad, och framförallt så tackar vi Tina Torssell för att du och Transportföretagen tog itu och tog tag i den här pucken. Väldigt trevligt. Vi vet att vi har bara skrapat på ytan, och vi kommer att fortsätta diskutera den här frågan efter Elmiadalen. Det är vi nog ganska överens om, eller hur? Tack så mycket. Jättefint.